Hej och välkomna till en ny dag. Vi är fortfarande kvar på Mitt Sverige. Igår kvalade vi tvåa. Möter Filip Edberg i stegen. Vi har kollat över bilen. Det är dags för träning. Det är comp day. Vi är otroligt laddade. Så nu ska vi försöka sätta en bra chase-linje. Se hur vi ska kunna lösa banan på ett bra sätt. Då kommer man vara för tight på från början. Kommer man låsa fast sig. Så vi ska försöka lämna lite utrymme från början för att kunna stänga utrymmet resten av banan. Så offra två zoner för att bli belönad i fyra. Det är vårt mål. Så vi ska prata med teamet, kolla vad de säger. Pumpa lite däck. Snacka lite skit och bara kanske ta en smörgås. Så en underbar dag kommer vi ha. Hoppas att ni kommer gilla den också. Och så kommer vi vara på pallen i slutet av dagen. Det är vårt mål. Du fick typ två chase-reper, två lead-reper. Blev ändå helt ok. Jag hade hoppats på att köra mer chase, men icket sa nicket. Så nu ska vi vänta. Vi ska kolla när RM kör sin loser-bracket, eller bonus-bracket, och deras topp 16. Sen är det dags för oss. Vi möter Edberg. Han såg stabil ut, så vi får nog bara åka bil bakom och leverera. Tänker jag i alla fall. Så ni får se vad som händer i en depå. Ja, det jag tänkt. Vi hoppas att vädret håller upp. Det kommer lite drizzle, som ni ser här. Pollen pölar på bilarna. Så nej, kommer bli nice. Bara det här ger sig. Men det verkar ska försvinna snart. Hej. Hej. Hur går det? Det går bra. Vi kränger på nya ostar. Smäll på. Ja, det är vatten. Oh. Så det är. Gick bara fint. Fick jag ha lånat så fin krängare här och fina arbetsbust. Slippa vara arg. Ja, exakt. Sverige har återvann något. Men där, jag vet inte. Ålund körde här. Folk har ju varit hela vägen in här. Fast det där var ju mul. Är det här mul? Ja, det var ju när vi åkte. Två gånger. Det här var ju Ålund. Det var för... Nej, det där är Ålund. Nej, den där gjorde du fan själv, för då var jag bakom dig. Den här gjorde jag. Ja. Kanske. Men den där har fan inte jag. Den här. Alla vill köra på axel, till och med murarna. Han kör ju så jävla mjukt och fint, det är så jävla lätt att följa. Det går så jävla sakta. Ja. Det är det sitter. Säg som det är. Ja, nej. Träningen är avklarad, vi har kört en liten parad, hängt, vi har gått runt och kollat, ni var förbi Jonsson och Axel Asplövet Eriksson. Så vi är riktigt taggade, nu är det dags för stegen, vi möter Edberg, kommer bli väldigt intressant, jag kommer hit folk, sitter folk fulla naturläktaren, solen är här, det kommer bli bra. Jim Selin står som en riktig svensk och drar åt sig sol, kolla på. Så. Nu omfamnar vi solen och så omfamnar vi bra jävla körning, så blir det här kung. Thank you.
tokfint ute. Jim Olofsson nu då mot Filip Edberg. Jim Olofsson ska leda Filip Edberg. Ska bara köra fint. Oh, en liten dubbelinitiering där från Filip Edberg som hamnar på efterkälken. Jim Olofsson hamnar långt ut också. Är absolut inte på rätt ställe på banan. Gör det svårt för Filip att komma i kapp här också. Jim Olofsson som har känt sig väldigt självsäker. Vet att Filip kör en jämn och fin linje när jag pratar med honom. Och det gör båda förarna. Men det är stora misstag från båda förarna. Individuellt skulle jag vilja påstå. Börjar rulla tidigt på Filip Edberg. Vet att Filip kör jämna fyra linjer. Spelar inga spel här. Åh, oh, det går väldigt långsamt för Filip Edberg i starten eller initieringen här. Jag vet inte vad som hände. Såg likadant ut i första runden här. Undrar varför. Fick inte riktigt snurr på grejerna i tid här. Nej, det är något problem med Filips bil. Åh, oh, vad tråkigt när han har känt sig så bra och det har fungerat så väl hela helgen. Och så är det någonting som inte går. I sista minuten. Leder i sin svarta BMW. Kastar in sent, fyller yttre zonen och helt tidigt bakom, får backa av lite grann för att lämna plats för sig själv. Kan det kosta honom hela vägen runt den här banan? Det gör det inte. Ohel är stark hela vägen runt. Mycket fint gjort av Ohel. Följer tight runt, lämna plats där han behöver. Fasen vad fint gjort av Ohel. Han ska få en sån jäkla high five sen. Där flög den lampa för han var lite trång i slutet mot sista. Där kommer att glida av och det blir touch. Oh, han var lite het på gröten. Uff. Och Hell gjorde det sjukt fint fram till dess. Vi ser att Hell, precis som Alexander Svensson faktiskt i RM, gör överläggningen in i sista zonen lite annorlunda. Tappar mycket mark på det. Här ser vi att han får backa av lite grann. Kommer i kapp igen. Det har vi inte sett många göra här faktiskt. Jag är otroligt imponerad av Hell som lyckas hålla samma linje som Jim faktiskt. Och ja, gör det väldigt fint. Här ser vi en långsam initiering. Det lämnar inte riktigt plats för Jim och det sprutar lite bakljus och framljus. Och, det är, och här ser vi Ohel. Fast vad hände med Jim där? Saktar han ner mitt i kurvan när det var frågan om? Oj. Här kommer de då, Robert Ohel som vi har pratat så mycket om. Kan han leda Jim Olofsson runt här? Åh, oh, han kastade nästan baklänges, men han har sån fart, han har sån aggressivitet. Vart är Jim Olofsson i allt det här? Långt bakom, han försöker att ta i kapp här nu. Ohel ser otroligt stark ut. Kan det bli Ohel och Erlandsson i finalen? Går nästan av banan, men håller sig på det vita. Snyggt jobbat av Ohel, tajt inför konarna ut till nummer 6. Jim Olofsson är hack i häl. Hela vägen över mållinjen. Oh, det där var inte kul. Vi knäckte en bärarm och gjorde en nödjustering. Så det funkar. Vi vet inte vart det här kommer gå, men vi får se. Ja, men det är lugnt för mig.
ett headset för jag vill höra mer om det innan vi tar nästa, lite kort här bara innan vi tar nästa battle. Vad var det som ledde till detta? Egentligen så jag har skrivit pluspoäng på Åhäll här faktiskt på hans lead. Den var grym. Mycket fin. Mycket fin. Däremot så är det ju touchen och det som blir det sexan på ja. Gimsley då. Det är endast det han åker på. Annars hade det varit mycket mer lätt svårare att bedöma detta. Ja, så precis. Det. Så det är alltså Åhäll som orsakar kontakten i första batten. Ja. Nu hoppar vi snabbt in i nästa. Jim Olofsson ska leda, Felix Molander runt här vi är igång. Jim Olofsson, en djup initiering. Felix Molander lite tajtare in på det, försöker hålla i kapp här, bromsa på ut i trean, missar lite grann Felix här, försöker att katta in för att ha med sig farten till Jim Olofsson, lämnar knappt med plats för att göra den här överläggningen. Jim Olofsson är där han ska, tar med sig både farten och aggressiviteten runt omkring, och Jim ser otroligt stark ut, lämnar egentligen Felix i röken. Helt andra grejer under. Vi är tillbaka. Det blir Felix Molander som ska leda. Jim Olofsson som följer Felix Molander. En dirtdrop redan i början. Hamnar på insidan. Hamnar långt på utsidan. Men lyckas räta till linjen. Jim Olofsson får ett hästjobb här bakom. Men gör det bra. Får inte fastna i röken nu. Dyker in på Felix Molander. In i femman. Lämnar ingenting åt bedömarna. Good clean fight. Och här ska vi se en knockout. Oh, där touchar Jim. Han var på insidan, men det gör också Felix Molander. Poängen spelar ingen roll. Man kan ta sig till finalen då även om man kvalar 12. Här ser vi lite distans mellan dem. Men Jim Olofsson är inte på rätt linje ut ur tvåan. In i trean missar lite grann. Jim Olofsson försöker att vara ut i zonerna. Det ser bra ut i fyran. Femman, Robert Bungesson kapar i kapp. Sakta, sakta, sakta. Men det är inte nog. Mycket snyggt gjort av Bryngelsson att inte tappa mark in i sexan. För det är många som gör otroligt fint. Det här var första finalåket. Han har all potential att ta hem den vinsten, men så har Bryngelsson. Här kommer han, Bryngelsson som fick Erlandsson att skämmas. Kanske tog honom för givet. Och där åker Jim Olofsson av på insidan också. Kan det vara Bryngelssons fel eller är det Jims egna? Kan det bli så att Robin tar vinsten? Eller blir det Jim Olofsson som kammar hem det nu i slutet här? Kan han pressa Robin till ett misstag ute i ytterzon nummer 6? Det ser inte ut så. De följer varandra hela vägen runt. Och det blir finalrepan här på
Finalen körd, vi vet inget resultat. Erlandsson tog sig till omkörd av tredje plats mot Molander. Jag körde mot Bryngelsson i final. Jag vet inte. Det är, ja, vi får se. Jag är tveksam, tyvärr. Vi har någon andra plats. Ingen toppspot today. Men bilen är inte helt, men den går att köra. På fjärde plats efter en lång hård dag. Ingen mindre än Felix Molander. På tredje platsen ingen mindre än Christian Erlandsson. Kul som fasen ser. Känner som en stolt pappa tittar på sin son på fotbollsträningen. På andra platsen i den här finalen. Jag hade ingen aning, jag hade inte kunnat gissa det. Så tajt. Andra platsen går till Jim Olofsson. På första plats hela dagen upp Robin Rydsson. Fantastiskt för Robin Rydsson och Helge Winston. Oj. Kan man nöja sig med det här? Du ser ju. Men han blev inte straffad på första zonen. Han gick ut sedan långt, så jag var tvungen att bromsa för att han hade inte drivit upp. Ja, men ni hade lite samma tendenser. Okej. Ja, men då vet vi. Yes. Då åker jag hem. Second place. Så, en lång helg över. Vi lyckades kämpa oss upp på pallplats. Väldigt, väldigt mycket tur. Och men det är, bilen har kämpat, grabbarna har kämpat som svin. Vi har en knäckt vänster bärarm bak och kunde både köra topp 4 och finalen med det. Så vi saknar både toe och camber på ena sidan. Så den är betydligt mer loose, alltså mindre driv än vad den brukar vara. Men vi försökte leverera bra leads och så bara åka. Vi är otroligt tacksamma. Och tack till alla sponsorer, tack till teamet, tack till alla ni som har kommit hit. Det är väldigt mycket tacksamhet, tack till Joel som har stått ute i värmen. Det var en väldigt spännande helg. Tack så jättemycket för att ni kollade. Tack för att ni följer oss. Ni kan hitta merch på jimolofsson.se för att stödja det vi gör. För nu ska vi ladda om vidare. Och nästa event är Gatubil Mantorp. Men innan dess så ska ni få se en vlogg när jag håller på med bussen och en massa andra saker. Nu måste vi ju repa den här också. Det är inte med i min planering, för jag hade ju tänkt typ åka hem, sova och sen då jobba. Men vi får se hur det blir. Tack så mycket, så hörs vi igen sen. Tjena.